Tjena, David här med taktipset. Har du haft problem med att det luktar avlopp i trädgården eller på din takterrass? Då kan det vara så att det kommer från avloppsventilationen. Sådana här rör brukar sitta på taken och de leder ner till avloppet. Och det luktar inte så gott här. Det finns en lösning på det här och det är ett sånt här kolfilter. Den ser ut så här. Man öppnar upp. Och stoppar i själva kolfiltret. Och så trycker man på den här på avloppsröret. Jag har testat den här i några månader och det funkar jättebra. Det enda som du behöver tänka på är att du kan behöva byta kolfilter ungefär vartannat år. Då tar man bort den här, sätter en ny. Den kostar ett par hundringar. Det var det för den här gången. Vi ses på nästa taktips.